Nu ska vi prata om ett fenomen som lockar hundratusentals turister till norra Sverige, nämligen norrskenet. Vi ska se lite bilder på det här mytomspunna fenomenet. Och nu är det så att människan är ju av naturen nyfiken och forskare vill nu skjuta en raket rakt in i detta för att ännu mer förstå vad det egentligen som händer. Och jag har bjudit hit en person som är specialist på det här. Välkommen hit. Christer Sjölander som är projektledare på Swedish Space Corporation. Och det här är ju, vi ska ju prata lite grann om vad norrsken egentligen är, men det är inte helt klarlagt vad som händer. Är det så? Är det därför ni ska skjuta in en raket? Ja, alltså norrskenet har alltid varit mytomspunnet och spännande, ja. För det är liksom så visuellt. Och vi vet ju vad norrskenet är, men vi vet inte i detalj alla processer som sker i norrskenet. Vad vet man då? Så det man vet är att solen hela tiden kastar ifrån sig en massa energipartiklar. En massa partiklar som kommer mot jorden. Mm. Och hade inte vi haft någon form av skydd, då skulle det här bara blåsa bort vår atmosfär. Och vi skulle inte kunna bo på jorden helt enkelt. Så det finns något som heter då magnetosfären. Det är jordens magnetfält. Går från pol till pol. Och det som händer då är att när de här partiklarna från solen träffar jordens magnetfält så följer de magnetlinjerna ner emot polerna. Och när de kommer in i polerna och träffar atmosfären, då bildas det plasma. Det frigörs energi i form av färger. Det är därför vi kan se det då ifrån marken. Nu såg det väldigt grönt ut, men det kan ha flera färger? Det kan ha flera olika färger. Ja. Färgen är lite beroende på hur hög hastighet de här partiklarna kommer med. Och var i atmosfären de träffar. Men det gröna är det vanligaste som vi ser. Är det riktigt, riktigt hög energi och hög fart på partiklarna, då kan man till och med få en snygg röd kant längst ner i norrskenet. Mm. Du, ska man inte låta det vara lite myt, tänker jag, men du är ju forskare. Så det är ju spännande naturligtvis att se vad det egentligen handlar om ännu mer i detalj. Ja, jag är inte forskaren utan jag är projektledare. Ja, och vi hjälper ju då de här forskargrupperna att studera det här. Men nej, alltså det är viktigt för oss att förstå alla de här processerna uppe i atmosfären hela vägen ut i rymden. För allt det påverkar livet här nere på marken. Vad är man kommer för kunna ha nytta av? Nej, men bland annat, om vi tittar på väder och vind. Alla de processer som sker och som ger det väder och det klimat vi har. Det börjar hela vägen utifrån rymden, hela vägen ner i atmosfären. Mm. Och det här är en liten detalj i den processen då, som man vill studera. Men det är också så att norrskenet påverkar även oss på andra sätt. Det påverkar radiotrafik. Det kan ge störningar i radiotrafik. Det är väldigt stark kraft helt enkelt. Ja, det är väldigt mycket energi som frigörs. Mm. Nu skulle ni ju skjuta upp en raket. Vi har en bild på den här raketen som står färdig. Och det ska vi se om vi kan få den. Där har vi raketen. Det ställdes in. Vad berodde det på? Att skjuta en raket i ett norrsken, det är inte lätt. Bland annat det som gör det så roligt och utmanande. Men det räcker liksom inte att vi har ett norrsken, utan norrskenet måste vara på rätt plats. Det måste vara i banan som raketen ska färdas. Vädret måste vara så bra så att vi kan studera norrskenet från marken samtidigt som vi studerar det inifrån. Vi behöver dessutom på ett säkert sätt kunna skjuta själva raketen. Så att det får inte vara för mycket vind och vädret i området där de här instrumenten då, som vi mäter inifrån norrskenet med, de kommer komma ner sen och vi måste kunna hämta dem. Så att, och det är en av de svåraste processerna, du ska få beskriva det. Vi kan väl titta på vad du har tagit med dig här framför på golvet. Det är en del av den där raketen vi såg på bilden, den här cylindern som vi har här. Det är en del reservdelar och prototyper till det som vi faktiskt kommer att skjuta in i norrskenet. Det som är den här runda cylindern och disken, det är de själva vetenskapliga instrumenten. De här kommer vi att kasta ut i norrskenet. Så de kommer att mäta samtidigt på 8 olika punkter i norrskenet. Och sen kommer de ner med
små fallskärmar. Och man det ligger kan se en orange tyg där som en hopvikt fallskärm. Ja, en hopvikt alla fallskärm. De här delarna har en fallskärm. Alla har en fallskärm. Alla har en GPS-mottagare och olika sätt att förmedla sin GPS-position tillbaka till oss. Nu är ni uppe i fjällvärlden och det är ett stort område. Hur hittar man den? För den kommer inte tillbaka på samma plats. Nej, ungefär 7 mil ifrån basen kommer de här att landa. Då. Och om allting går perfekt, det är 12 olika såna enheter plus själva huvudraketen som kommer ner. Om allting går perfekt så har vi då 13 olika GPS-positioner. Och så ger vi oss ut dagen efter. Vi måste hinna hitta dem innan de snör över eller blåser bort. Då är det detektivarbete. Ut och leta helt enkelt. Men du, nu blev det ingen uppskjutning den här gången. Det är några veckor sedan. Men nu ska ni skjuta igen. Ja, det slutade med att vi inte fick de perfekta möjligheterna någon av försöken. Då måste vi vänta nu tills månen inte lyser så starkt. Det var nästan fullmåne innan vi fick packa och ge oss hem. Så, besvikelse förstås. Ja, besvikelse och frustration. Man sitter ju där. Alltså, vi gör ju riktiga nedräkningar. Så vi sitter och väntar och så står vi bara en kvart ifrån att skjuta upp den här raketen. Och adrenalinet pumpar och så får man avbryta. Men, när blir nästa gång då? Vi siktar på onsdag, torsdag möjligtvis att vi åker tillbaks, startar upp allting och gör nästa försök. Då får du berätta hur det går sen, för vi facetimar med dig. Men vad hoppas man kunna få se då? Det man hoppas kunna få se det är att studera instabiliteter i den plasma som bildas när norrskenet uppträder. Mm. Det är en liten detalj, men en liten detalj som är en del i den liksom, stora globala bilden. Mm. 1 miljard ligger Sverige på rymdforskning. Är det värt det? Absolut. Tycker du förstås som jobbar med det. Men många undrar ju, vad ska vi ha den här informationen? Men det ger oss så jättemycket. Och det blir mer och mer så att vi etablerar oss i rymden och gör mycket av det som till vardagen bara tar för naturligt. Med satelliter? Med övervakning av hur mår jorden, vårt klimat, allting. Det mesta av den informationen, eller väldigt mycket av den informationen, kommer ifrån de här satelliterna och raketerna som vi skickar upp för att göra forskning. Du, Sverige har en framträdande position eftersom vi är så nära den här polen som ju ändå är lite extrem? Ja, alltså om vi ser till rymdindustrin som totalt så är Sverige enormt starka med tanke på våran lilla storlek. Men just med norrskensforskning så har vi en unik möjlighet. Mm. Vi har alltså en raketbas precis i norrskensovalen. Vi har till och med ett forskningsinstitut, IRF, som ligger där uppe. Som också håller på och forskar kontinuerligt på norrskenet, fast då ifrån marken. Mm. Du, när kommer norrskenet? Som turist måste man ju pricka in också om man ska se det. Ja, de har ju rest över hela världen. Alltså det är i princip norrsken hela tiden. Det är det, så att man har... Är man där uppe så ska jag säga att en kväll av 3 ser man norrsken. Mm, så man har en stor chans att få se norrsken. Ja, och det är alltid när man inte är på beredd för att skjuta en raket såklart. Men så är det jättebra omständigheter. Jag tog till och med min svärmor upp för att titta på norrskenet. Och jag ser norrsken varenda gång jag är där. Så var vi där i 3 dagar, såg inte en tillstymmelse till norrsken. Och så kom det när hon hade åkt därifrån. Ja. Såklart. Du, klimatintresset för vårt klimat, den forskning som bedrivs och medvetenhet som finns, har också ökat intresset för rymdforskning, verkar det som. Så är det absolut. Så är det absolut. Dels att placera saker i omloppsbana som kontinuerligt då monitorerar vad som händer, hur vi påverkar klimatet, men också att skicka ut instrument som gör att vi förstår de här processerna bättre och vet hur vi ska göra. Vad vi kan göra åt det för att bli bättre på att ta hand om vår sköra planet. Och där finns det ju stora möjligheter där Sverige ligger långt framme också med den typen av teknik. Verkligen. Du, lycka till får man säga då. Tack. Onsdag eller torsdag? Onsdag, torsdag börjar vi. Ja. Får vi hålla koll på det nästa vecka. Mm. Tack för att du kom hit. Tack så jättemycket. Dejtar du? Om jag dejtar? Eller har du dejtat? Alltså jag och min fru brukar försöka köra fredagsdejting. Ni dejtar med varandra. Ja. Men ni kanske träffades... Via dejt.
Vi träffades faktiskt på jobbet. Okej. Och så var det ju väldigt ofta förr. Idag är det ju dejtingappar som gäller för unga människor eller alla åldrar. Och vi ska prata lite grann om hur det känns att bli avvisad. Egil Linge kommer att beskriva och berätta hur man kan hantera det. Ni ska få höra också en historia om detta.